Är det du? Visst, mansvalp. Så sött att se dig igen. Stick härifrån, ge dig iväg. Låt mig se på dig. Vill du inte jag ser på dig, va? Då ser du på mig. Nej du, jag vet precis vad du vill ha. Vet du? Jag menar, du litar inte på mig. Nej. Då kan jag nog inte hjälpa dig. Vill du hjälpa mig? Såklart du. Jag kan faktiskt göra så att du aldrig lämnar vår djungel. Men hur kan du det? Jag har ju min speciella metod. Men först måste du lita på mig. Jag litar inte på någon längre. Det förstår jag. Jag är inte som alla de där falska vännerna som du har. På mig kan du lita. Lys på dig. Sus på dig. Se på mig. Lys på dig. Var lugn nu. Det är sent. Sov så söt. Jag snor mig runt kring dig. Somna i stilla slummer. Lyssna till ormens list. Sakta men säkert ska sömnen nog segra till sist. Du snarkar. Förlåt. Vis på dig. Sus på dig. Slutet är nästan